Hej, det är jag, din kropp. Jag vill prata lite med dig om ditt förhållande till rökning, som ger oss sjukdomar som KOL, cancer, som förkortar livet med 11 år för kvinnor och 10 för män. Tänk så mycket vi kan uppleva på den tiden. För vi behöver varandra, du och jag.